har vi samlats till gudstjänst i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Guds kärlek rymmer hela vårt liv, gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be. Kyrie eleison, Herre förbarma dig. Kriste eleison, Kristus förbarma dig. Du känner våra liv, vet vad vi behöver. Hör oss när vi ropar, hör våra böner. Kyrie eleison, Herre förbarma dig. Kriste eleison, Kristus förbarma dig. Du känner vår sorg, du känner vår lycka. Hör oss när vi sjunger, hör våra suckar. Kyrie eleison, Herre förbarma dig. Kriste eleison, Kristus förbarma dig. Äran, äran tillhör Gud, vår skapare, frälsare, hjälpare. Du som håller universum i din hand, som har skapat jord och himmel, hav och land. Vi sjunger gloria, gloria, gloria. Äran är din, gloria, gloria, gloria. Äran är din. Du som levde på vår jord och blev vår vän, tog på korset men fick liv och lever än. Vi sjunger gloria, gloria, gloria. Äran är din, gloria, gloria, gloria. Äran är din. Du som bor i mig i varje andetag, fyller mig med mod och kraft när jag är svag. Vi sjunger gloria, gloria, gloria. Äran är din. Gloria, gloria, gloria. Äran är din. Idag, den 31 maj, Mors dag, så kallas dagen i kyrkans kalender för pingstdagen. Och det är en del av det här realtidsdramat, alltså berättelsen som vi upplever i samma hastighet som den utspelar sig, som börjar redan på det vi kallar påskveckan när Jesus dör och uppstår. Sen har det gått 40 dagar till Kristi himmelfärdsdagen, när Jesus for upp till himlen, som namnet antyder.
Och sen berättar bibeltexterna om hur det 10 dagar senare, och nu är det 10 dagar senare, hur lärjungarna tog emot den heliga anden. Och det är just det som är rubriken för pingstdagen, den heliga anden. Och vi ska höra bibeltexter som handlar om det här, men först ber vi dagens bön. Låt oss be. Kom heliga ande, förnya hela Guds skapelse. Väck lovsång i din kyrka och fyll oss med helig glädje. Du som lever och verkar med Fadern och Sonen från evighet till evighet. Amen. När vi lyssnar på de här bibeltexterna så kan man ha psalm 682 uppslagen, för den ska vi sjunga före och efter varje text. Så vi sjunger 682 och sen får vi höra gammaltestamentliga texten. På profeten Jesajas tid så överskuggades judarna av den assyriska stormakten och många judar levde i exil utanför landets gränser. Men Jesaja var övertygad om att Gud en dag skulle låta en rest av folket återvända till sitt hemland. Då skulle folket lovsjunga Gud. Så vi läser Jesajas tacksalm hämtad från Jesaja, det 12:e kapitlet. Den dagen ska du säga, jag tackar dig Herre. Du var vred på mig, men din vrede lade sig och du gav mig tröst. Ja, Gud är min räddning. Jag är trygg och utan fruktan. Min kraft och mitt värn är Herren. Han räddade mig. Jublande ska ni ösa vatten ur räddningens källor. Den dagen ska ni säga, tacka Herren. Åkalla honom, berätta för folket om hans verk, förkunna hans upphöjda namn. Lovsjung Herren för hans väldiga gärningar, gör dem kända över hela jorden. Höj jubelrop ni som bor på Sion, ty stor är han mitt ibland er, Israels helige. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Efter att Jesus hade återvänt till himlen stannade lärjungarna kvar i Jerusalem. Vi läser vad som hände 10 dagar efter himmelsfärden i Apostlagärningarna kapitel 2, verserna 1-11. När pingstdagen kom var alla apostlarna församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som en stormvind och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem.
Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med det ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen. När dånet ljöd samlades hela skaran och förvildningen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sade det: men är det inte galileer allsammans dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, meder, elamiter. Vi kommer från Mesopotamien, Judeen och Kappadokien, från Pontos och Asien, från Frygien och Pamfylien, från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretensare och araber. Ändå hör vi dem tala på vårt eget språk om Guds stora gärningar. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så får vi stå upp och lyssna till dagens heliga evangelium. Och detta är någonting som utspelar sig på judarnas lövhyddohögtid. Där de hade ett moment då man bar fram stora mängder vatten och öste över altaret i templet så att det rann i långa strömmar genom templet, ut i staden. Och vi läser från Johannes evangeliet kapitel 7 från vers 37 framåt. På högtidens sista och största dag ställde sig Jesus och ropade: är någon törstig, så kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans inre ska flyta strömmar av levande vatten, som skriften säger. Detta sa han om anden som de som trodde på honom skulle få. Ty ännu hade anden inte kommit, eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Alleluja, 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 alleluja. Pingsten, den som har en kalender och gillar att räkna dagar, vet inte om det finns sådana människor, den kommer upptäcka att det har gått 50 dagar från påskdagen och fram till idag. Och 50 på grekiska heter pentekost, och säger man det väldigt snabbt, pentekst och utan vokaler, så kan man till sist landa i det som blir det svenska ordet pingst. Så pingst betyder pentekost, som betyder 50, och det är helt enkelt, ja, det har gått 50 dagar sedan påsk. Märkvärdigare än så var det inte. Judarna firade pingst, inte av samma anledning som vi, utan för dem så var det dels den första skördefesten. Med, ja, de har ju varmare klimat där nere, så att det hade, den allra första skörden, några grödor hade gått att få tag på redan så här tidigt på året.
Och så var det att de firade den gången när de fick de 10 budorden, stentavlorna som Mose fick ta emot från Gud där. Och därav att det som Barbro läste, att det var så mycket folk i Jerusalem när detta hände. Och det var dessutom ungefär samma människor som hade varit i Jerusalem 50 dagar tidigare och fått höra rykten om att någon som hette Jesus hade uppstått från de döda. Ibland kallar man pingsten också för kyrkans födelsedag. Vi återkommer lite till det. Den här predikan är inte så himla spännande, höll jag på att säga. Det är en punktlista på 8 grejer som jag vill säga om den heliga ande. Så vi betar av dessa 8 punkter helt enkelt. Punkt nummer 1. Du får den heliga anden när du döps. När vi döper en människa så är det inte bara att vi häller vatten över den eller doppar den i vatten, utan dessutom så tar prästen eller den som döper, lägger en hand på den nydöpta och ber att den här personen ska få ta emot helig ande. Och så har vi gjort ända sedan Jesus dagar, så att de första lärjungarna gjorde så med dem som de döpte och nästa generation kristna gjorde så i sin tur. Så skedde med mig för ganska många år sedan nu. Och så gör jag som präst varje gång jag döper. Så att på det sättet så kan man säga att genom den här handpåläggningen så för vi vidare anden generation för generation. Det var den första punkten. Du får den heliga ande när du döps. Andra punkten. Den heliga anden blåser vart den vill. Blåser, alltså ande och andning är två ord som ligger ganska nära. För om jag säger då i första punkten att det är underförstått att den som inte är döpt då inte har den heliga ande, så låter det lite orättvist sådär. Nu är det ju för sig fritt fram att bli döpt för den som vill, så att något jätteproblem kanske det inte är så. Men som teolog, som alltså en som ska hålla ordning på kyrkans lära, så måste jag säga detta, att det är genom dopet och handpåläggningen som man får ta emot den heliga ande. Men nu är det ju Guds ande som själv bestämmer vart den vill åka eller blåsa. Så om den bestämmer sig för att komma till någon som inte är döpt, så gör ju anden det oavsett vad prästerna och teologerna säger. Så det är aningens irriterande för oss som vill ha ordning och reda och fyrkantig lära och veta vad som gäller. Jag måste lära mig att leva med att inte ha full kontroll, utan att den heliga ande gör som den heliga ande vill. Det var punkt 2. Den heliga ande blåser vart den vill. Tredje punkten är att det är den heliga ande som egentligen är skillnaden på nya och gamla förbundet. Eller nya och gamla testamentet, som man använder som begrepp ibland. Ibland när man funderar på skillnaden på nya och gamla testamentet, så säger en del att ja, men i gamla testamentet så är Gud väldigt sträng och han dömer människor så fort de syndar, och det finns ingen kärlek i gamla testamentet överhuvudtaget. Men i Nya testamentet så då är det frid och barmhärtighet och allt som är vackert och mysigt och så. Men skrapar man lite mer på ytan så upptäcker man att det är egentligen samma saker hela tiden. Gud förlåter oss människor lika mycket från början till slut. Gud älskar oss lika mycket från början till slut. Gud dömer synderna lika hårt från början till slut. Det är inte heller så frågan om skillnaden är att anden finns eller inte. För redan i Bibelns första mening så märker man att anden är med när Gud skapar världen. Anden är med och svävar över urtidsvattnen, och därigenom skapas världen. Skillnaden är nu att anden har blivit tillgänglig för alla. Back in the days, på Gamla testamentets dagar, så kan man egentligen bara hitta att anden ges till vissa nyckelpersoner. Till exempel står det om att prästerna fick helig ande faktiskt. Så det var ju skönt.
profeter kunde få helig ande för att de skulle frambära Guds budskap med, ja, dels att det blev rätt sagt och dels med styrka och emfas och dessutom med ganska mycket uthållighet, för det var inte så många som ville lyssna på det där budskapet. En profet kunde få gå och tjata om vad Gud ville ha sagt hela livet och nästan ingen brydde sig. Kungen, sägs det, att kungen fick också helig ande. Kungen i Gamla testamentet kallas ibland just för Messias. Så när man pratar om Jesus som Messias så menar man just detta, att han är kungen över Guds rike. Messias kommer då från ett ord som betyder att smörja. Och smörja betyder att man tog en flaska olja och hällde över kungen. Inte bara en krona på huvudet utan en flaska jättefin olja. Oljan är i sin tur en symbol just för helig ande. Men nu är anden utgjuten, som man säger, uthälld över alla människor. Också enligt i linje med profetier som vi har sen tidigare. Så det var punkt 3. Den heliga anden är den praktiska skillnaden på hur det är med det gamla och det nya förbundet. Fjärde punkten är att ingen församling, ingen kyrka har monopol på den heliga anden. Det finns en del kristna inriktningar, kristna församlingar, kristna rörelser som är bättre på att prata om den heliga anden. Det finns en del kyrkor som är bättre på att liksom peka ut när heliga anden gör saker. Det finns ju en kristen rörelse som till och med har tagit pingstens namn och satt på sin egen rörelse och sin egen kyrka och sådär. Men ingen kyrka eller församling har monopol på helig ande. Det är punkt 4. Och leder över till punkt 5. Utan tvärtom, det är den heliga anden som orsakar den kristna kyrkan över hela världen. Att anden är den som liksom bygger upp kyrkan. Och då menar jag inte kyrkan som kyrkobyggnad. Den får vi människor sätta ihop själva efter bästa förmåga. Utan kyrkan som kristen gemenskap. Gemenskapen mellan människor som bekänner sig till Jesus. Och därmed blir lite grann nödda och tvungna att bekänna sig till varandra också. Så genom att anden tänder tro hos människor. Och genom att anden håller igång tron hos människor som trott länge och upptäcker nya saker. Fastän man kanske tänker att man har känt Gud länge och sådär. När vi på märkliga sätt lyckas orka med varandra fast vi är lite knepiga. När vi älskar varandra fast vi inte förtjänar det. Då stärks gemenskapen. Då byggs kyrkan upp. Och det är den heliga ande som orsakar detta. Så förra punkten var att ingen församling har monopol på anden. Utan snarare det är anden som har monopol på alla olika kristna personer och inriktningar och så. Så det var den femte punkten. Den heliga anden är den som orsakar den kristna kyrkan. Och därför passar det också lite extra bra de gånger när pingstdagen infaller på mors dag. För kyrkan är i andlig mening mamma till alla som tror. På samma sätt som Gud är far till alla som tror. Ja, vidare till punkt nummer 6. Anden är inte bara det som syns och hörs och kallas för anden. Anden är inte bara det som syns och hörs och kallas för anden. Den som var med förra veckan eller har läst texten från förra veckan eller sett den på YouTube när Janne Wallgren predikade i Finnröja. Då fick vi höra om profeten Elia som hade gömt sig i en grotta. Och Gud kommer till honom och först så kommer det en stormvind. Sen så kommer det en eld. Och Elia märker att det här var ju märkvärdiga saker, men Gud är inte där. Gud är inte i elden och inte i stormen. Sen kommer det en stilla susning. Och då märker Elia, där är Gud, i den stilla susningen.
Sen idag så fick vi höra en text där Barbro läste att det kom just en stormvind och det kommer eldslågor och där är helig ande och fyller upp lärjungarna. Så det kan vara på olika sätt och det kan vara så att helig ande är hos dig utan att du tänker på det. Att helig ande är hos dig på samma sätt som din andning. Man tänker ju inte alltid på att man andas in eller ut. Men vi gör det. Annars så lever vi ju inte längre. Helig ande kan vara utan att du märker själva anden. Utan att du bara märker effekterna av att någonting är där. Som när någon människa får ny kraft av att det blåser körsbärsblommor runt omkring. Eller när någon människa blir tröstad bara av att se en fågel. Eller när någon människa blir lugn utan att riktigt kunna förklara varför. Eller när någon blir heligt förbannad, för det finns faktiskt ett uttryck som är helt korrekt. Och börjar göra saker för att ställa världen till rätta, även om man har hela världen emot sig. Eller om du någon gång råkar säga eller höra någonting som blev sagt på precis rätt tillfälle, rätt ord vid rätt tillfälle till rätt person. Helig ande har varit där och gjort någonting som inte, kanske inte syns, kanske inte hörs, kanske inte kallas för anden. Men helig ande är lite finurlig på det sättet och arbetar gärna bakom kulisserna. Ja, som ett sidospår så kan jag säga att jag tycker det är lite märkvärdigt det här att hur man kan bli berörd av saker. För det är väl inte så konstigt att man blir berörd av en mäktig konsert eller att man blir berörd av en färgsprakande solnedgång eller berörd av en kopp nymalt kaffe med utsikt över undern eller någonting sånt där. Det är väl inget märkvärdigt att helig ande kan verka genom sådana saker. Men att det finns människor som deltar i någon gammal småtråkig liturgi i en kyrka eller lyssnar på någon okarismatisk präst eller någon psalm som är flera hundra år gammal och att folk blir berörda i hjärtat av sådana saker. Det är mäktiga verk av helig ande kan jag säga. Nu ska man inte jämföra vad som är ett stort eller litet verk av helig ande, för det här är ju grejer som är så väldigt, väldigt personliga. Det som en person blir berörd av kanske en annan inte blir. Var är vi nu? Jo, vi är på punkt 7. Den helige anden gillar att samarbeta med oss människor. Vi hörde om nya tungomål i den texten. Att lärjungarna börjar prata språk som de tidigare inte kunde. Och det förekommer ju i, jag tror egentligen på rätt många ställen, fast i olika utsträckning så här, att människor i olika kyrkor talar nya tungomål, språk som de inte riktigt kan. Och den som inte riktigt varit med om det själv, utan betraktar det lite från ett utifrån perspektiv, kan få för sig att det här med tungotal innebär att den som talar inte har kontroll över sin kropp längre. Att anden liksom har tagit över allting, styr musklerna i munnen och kanske även styr hur man rör sig i rummet och sånt. Att det är hänryckning och extas som innebär att människan har inte kontroll över sitt liv längre. Och det är ju lite läskigt. Och då kan det leta sig in den här tanken att helig ande, det är ingenting för mig. Jag vill ha kontroll själv. Så helig ande kan någon annan pyssla med så. Men så vitt jag vet så gör anden inga sådana övergrepp. Om anden går in och tar mycket kontroll så sker det, så vitt jag vet, bara med människor som har så pass mycket förtroende för Gud och Guds ande att det här faktiskt är okej. Men den som talar i tungor, den bestämmer själv om den ska tala, när den ska tala, hur högt den ska tala, i vilket tonfall den ska tala, och den väljer mellan svenska och tungotal eller något annat språk man kan.
Och den som väljer att tala sånt tungotal måste då lita på att anden väljer ut bra ord så att man inte säger något snuskigt eller något. Och man kanske aldrig får veta vad det här betyder. Så att det handlar om att kunna lita på Gud och Guds ande. Och det är väl det som samarbete handlar om. Att två eller fler parter kan lita på varandra. Och man vet att om jag gör det som är mitt område, det som jag har kontroll över, så gör den andra parten det som den har kontroll över. Så det är du som lever ditt liv. Och du som har kontroll över ditt liv. Men anden vill gärna vara med. Och kanske liksom, vad ska man säga, förgylla det som är naturligt för dig. För det var punkt 7. Den helige anden gillar att samarbeta med oss. Sista punkten, nummer 8. Den helige ande, den är ju den tredje delen i den här lilla formen som man ofta brukar använda i kyrkan när man pratar om fadern och sonen och den heliga anden. Jag inleder varje gudstjänst med det. När man tar emot syndernas förlåtelse så är det i faderns och sonens och den heliga andens namn. Välsignelsen säger vi i faderns och sonens och den heliga andens namn. Och det finns många jättedåliga beskrivningar av hur fadern och sonen och anden hänger ihop med varandra. Men det finns en som jag gillar. Och det är för att den är inte så himla teknisk utan den är väldigt uppenbart en poetisk beskrivning. Och det är bilden av att sonen och anden är de två händerna som fadern sträcker mot oss människor. Fadern sträcker två händer mot oss människor. Den ena är sonen, den andra är anden. När Gud gör saker här på jorden så sker det antingen genom att sonen gör något eller att anden gör något. Och sen i advent kan man säga att vi faktiskt har lagt ganska mycket tid i kyrkan på att titta ut vad är det sonen har gjort. Han väntades att han skulle födas i krubban i Betlehem. Han föddes, han växte upp, han predikade. Han samlade sina lärjungar, gick till Jerusalem, blev korsfäst och dog och begravdes. Uppstod, undervisade lite till och for sedan upp till himlen. Och den som gluttar i trosbekännelsen upptäcker att han har ju lagt beslag på över halva textmassan, sonen, genom detta. I rättvisans namn borde väl anden få lika mycket tid, han eller? Eller hon, eller hen. Och resten av, alltså för nu har det ju gått ungefär ett halvår sedan advent och jul och sådär. Och den tiden har vi då lagt på att titta på vad Guds son har gjort. Och varför lägger vi inte ett halvår på att titta ut vad anden gör i så fall? På sätt och vis kan man säga att vi gör det, för vi kommer i kyrkans tid nu gå över till det vi kallar trefaldighetstiden. Och den som förbereder många predikningar upptäcker att det är lite allmänt hållna rubriker. Det är inte så kärnfullt och tydligt. Det är lite förlåtelse, barmhärtighet, medmänsklighet, gott samhälle och så. Ja. Sonen, Guds son, var på jorden under en viss tid. På en viss plats, träffade ett visst begränsat antal människor. Guds ande är över hela jorden, för alltid, hos alla människor. Hos var och en av oss och hos var och en som har levt tidigare. Så det blir ju lite för mycket att klämma in i en trosbekännelse, utan man får sammanfatta lite. Och anden är i våran vardag. Anden är hos oss, lika naturligt som att andas. Så sonen och anden är de två händerna som fadern sträcker till oss människor. Det var de 8 punkterna. Den heliga anden, du får den i dopet. Den heliga anden blåser vart den vill. Den heliga anden är den praktiska skillnaden på gamla och nya testamentet. Ingen församling har monopol på den heliga anden, utan tvärtom, det är den heliga anden som orsakar församlingar och kyrkor.
Anden är inte bara det som hörs och syns och kallas för anden. Den heliga anden gillar att samarbeta med oss. Anden och sonen är de två händerna som fadern sträcker mot oss. Och apropå trosbekännelsen så kan vi ta och stämma in i den tillsammans. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror och på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den heliga ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den heliga ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Heliga anden kallas också för sanningens ande därför att den hjälper oss att se och förstå vad som är sant. Ibland är det en tröstande sanning, som att Gud alltid är hos oss. Ibland är det en obekväm sanning, och det kan vara en obekväm sanning om en själv, ens eget liv. Vi ska be tillsammans. Den första bönen är bön om förlåtelse. Så för den som behöver, låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig, möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och
till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag att dina synder är förlåtna i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi tackar och ber. O Gud, tack för att allt bärs av din kärlek, för att du på nytt ger liv och mod att växa och låter din barmhärtighet bo i oss. I Jesu namn. Amen. Fortsätter och ber kyrkans förbön. Vi ber. Gud, du som skapar och tar hand om världen genom din heliga andes kraft. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi människor har så lätt för att missförstå varandra. Vi talar olika språk och på många olika sätt. Med din ande kan du föra oss närmare varandra. Hjälp oss att förstå och uppskatta varandra. Ge oss frid. Ge oss fred. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för din kyrka, att du genom din ande ska visa oss vägen till Jesus så att vi lär känna honom mer och mer. Bevara oss för att känna oro och tappa modet. Tack för att du alltid är med oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för din hjälpare, sanningens ande, som alltid är nära var och en av oss. Hjälp oss att känna din närhet när vi tror att vi är ensamma och utanför. Hjälp oss att ta emot all den kärlek som du ger oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Så vänder vi blicken mot vår egen församling. Och vi ska tända ljus och tänka på dem som har dött. Och vi låter klockorna ringa för dem. Gud, låt ditt eviga ljus lysa för dem. Och vi ber för alla som sörjer. För alla som har lämnats ensamma i saknad och längtan. Kom med din tröst och styrka, med närhet och värme. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som är hjälparen, den helige ande, är med oss i alla livets skiften. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud. Vi öppnar våra hjärtan. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Livets Gud är värd vårt tack och lov. Ja, du är värd vårt lov. Du skapare som ger liv åt allt. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus. Du har sänt oss sanningens ande, hjälparen, som är hos oss för alltid. Skapelsen förnyas och budskapet om dig når över alla gränser. Du sänder oss som kyrka att vittna om Jesus Kristus och förverkliga din vilja i världen. Tillsammans med din kyrka i alla tider vill vi prisa ditt namn, tillbe dig och sjunga. Änglarna i himlen sjunger helig. Vi får sjunga med i deras sång. Jord och himmel, allting som du skapar, sjunger samma lovsång. Helig, du är helig, stor och underbar, du är vår Gud. Helig, du är helig, äran tillhör dig. Vi ber. Lovad är du, himlens och jordens Herre. Du som så älskade världen att du gav den din enda son, för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Vi tackar dig för den frälsning du berett oss genom Jesus Kristus. Sänd din ande i våra hjärtan, att han må hos oss tända en levande tro. Och helga genom din ande detta bröd och vin, gåvor av jordens frukt och människors arbete som vi bär fram inför dig. Och vi tackar dig för att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natten då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. På samma sätt tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Den här bägaren är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Helige far, vi firar denna måltid i åminnelse av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Av livets bröd och välsignelsens bägare ger du oss att äta och dricka intill den dag då han kommer åter i härlighet. Och vi ber dig, se till hans fullkomliga och eviga offer, med vilket du har försonat världen med dig själv. Och låt oss alla genom den heliga anden förenas till en enda kropp och fullkomnas till ett levande offer i Kristus.
Genom honom och med honom och i honom tillhör dig Gud Fader allsmäktig i den heliga andes enhet all ära och härlighet från evighet till evighet. Amen. Och vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Välkomna fram, allt är tillrätt. Vi har tagit emot Herren Jesus Kristus, hans kropp och hans blod. Han bevarar oss till evigt liv och vi får gå i Herrens frid. Amen. Och vi tackar och ber. Himmelske Fader, du sänder din ande och ger nytt liv. Vi tackar dig för din sons närvaro i denna måltid och ber dig, tänd våra hjärtan med din heliga ande så att vi kan leva i världen fyllda av himmelsk kärlek och kraft. Amen. Starka vingar bär genom sol och
Och låt oss stå upp och avsluta gudstjänsten. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Vi prisar och tackar vår Gud. Halleluja, halleluja, halleluja. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Sann i kärlek ren,
så vill jag mer ej önska, så vill jag mer ej önska. Så är den här gudstjänsten slut. Vi får vandra vidare i livet. Se vad Guds ande tänder i våra hjärtan. Vart anden blåser oss. Gudstjänst. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.